står vi på Arlanda, terminal 2, på väg till Kanada nu. Där vi ska vara, först ska vi åka på 2 dagars konferens, urfolk. Och jag hoppas ju att den här resan ska ge oss en väldigt stort utbyte. Och förståelse hur andra har och hur man kan hantera de här processerna och kanske lära oss någonting hur vad vi bör implementera i Sverige. Och vi har ju testat både att inte vara med i miljökonsekvensbeskrivningar och att medverka, och det fortfarande så har det inte gjort någon skillnad, så att det hade varit otroligt nyttigt och lärorikt att se hur man hanterar den här processen i andra länder. Och kanske är någonting man kan sätta hårdare press på svenska myndigheter, att så här ska det skötas. Det här är ett fungerande sätt. Det är förhoppningen. Sverige har, enligt både svensk och internationell lag, skyldighet att främja samernas intressen. Men när man gör miljöbedömningar, för till exempel gruvdrift eller vindkraft, har samebyar i praktiken mycket begränsade möjligheter att påverka. De konkurrerande behoven om betesmark för samernas renar och mark för bolagen att exploatera leder ofta till så komplicerade konflikter att ärendena hamnar i domstol, vilket blir både dyrt och försenar planerade byggen. Andra urfolk står inför liknande utmaningar och Nila åkte till Kanada för att lära sig mer. Нөлөө зөвхөмжийн бас байгаа тэр нэг чинь магад асрах сахигтай учраас тэндээс боссон тоосон бидний малын бичэр дээр буух юм уу бидний бас нутгалдаг нутаг дээр тоосонд нь буух жишээтэй хор хөнөөл бас нэлээд байгаа мөн тэр тоосноос болоод бас хүний эрүүл мэнд малын эрүүл мэндэд бол зөвхөмжийн муугаар нөлөөж байгаа болоо гэсэн тийм таамаглал байгаа. Ягаад гэвэл малнаас бас дотоод тийм болчихсон төл гарах юм уу? Көл мөлний юм богн мөнс юм. Тийм дотоод төл мөл гарах жишээтэй тийм үзүүлэлтүүд үүсгэж байгаа. Bolagens exploateringar har i många fall negativa effekter. Men det finns också mycket att lära av internationell praxis. Urfolken i Kanada berättar om hur myndigheter kan förbättra dialogen och hur miljöbedömningarna kan användas proaktivt. We look for pre-consent on the project. They have to get our consent before they can proceed. And we also insist on benefits, and in various cases we look for a percentage of the revenue sharing formula. So that our people can not only just benefit, but use those to spin off economic development opportunities. So we've worked with a lot of First Nations in Canada in the environmental assessment realm, and a lot of the work has been used by Indigenous communities to not only engage within the environmental assessment process, but also meet a lot of their strategic needs in terms of protecting and implementing their Aboriginal and treaty rights. And so a lot of the work that we do is community-led studies. The community can use that, use the research to be able to then not only push for stronger integration of those rights and interests, but where the government is not siding with the communities, that becomes leverage for those Indigenous groups to then take legal action against the governments for not acting in their fiduciary best interests of the nation. So we use the environmental assessment process not just for one project at a time, but to look at the broader strategic value of how the nation can protect their rights throughout the territory. Det som vi har hört idag och de berättelserna som jag blivit delgivna härifrån, hur det har funkat här i med de här Cree Nations, är ju just det viktigaste, att man måste enas. För så när de började förhandla så var ju alla utspridda, alla hade sina egna tankar och egna funderingar. Man måste enas för att tillsammans då orka trycka mot staten för att förändra förutsättningarna helt enkelt, och sen då kunna sätta sig ner och förhandla också på och driva igenom sin fråga på ett mycket bättre sätt. Sen är det ju ganska tydligt att
det är stor skillnad på alltså behovet av markanvändning. Det skiljer sig ganska stort, men fortfarande så har vi samma tankesätt att det är naturen och det är miljön och sammanhållning, alltså det traditionella levnadssättet som är det viktigaste att bibehålla och utgå från den utgångspunkten i alla förhandlingar. Även i Amazonas har urfolken insett värdet av att mobilisera och stå starkare tillsammans för att kunna förhandla med industrin kring riktlinjer som överensstämmer med internationella normer. Nós temos trabalho esses últimos tempos no Brasil na perspectiva de construir diálogo com as empresas e grandes empresas sobre empreendimentos, né? Esse é processo que a gente, enquanto a partir da nossa organização, Coordenação das Organizações Indígenas da Amazônia Brasileira, decidiu como uma prioridade numa grande reunião. E apresentando, sempre discutindo a proposta. E foi quando a gente começou a dizer, não é só o diálogo, é importante que a gente construa alguma coisa no papel. Alguma diretriz que é importante a gente, para nos orientar, tanto nos orientar como orientar vocês, né? Foi assim que esses seminários eles foram importantes para construir essas propostas, que resultou nessas propostas aqui, da construção dessa proposta de diretrizes de relacionamento com empresas, né? Que para nós é uma grande conquista, não foi fácil, mas nós não desistimos, houve um período de muita tensão, né, de todas as partes, mas assim, a gente viu que o importante foi a empresa entender que a gente estava aberto ao diálogo, a processo de construção, né, isso que levamos para eles. Né? På rennäringens viktiga marker ökar idag ständigt behoven av att bygga vindkraft och att öppna gruvor. Sedan början på 2000-talet har antalet vindkraftverk ökat från 50 till mer än 900. Och mark beviljad för gruvdrift har ökat från 11 000 till 18 000 hektar. Det är två kolliderande riksintressen där den svenska lagstiftningen ger samebyarna mycket begränsade möjligheter att påverka. Men om man lär av internationell praxis går det att göra mycket för att hitta hållbara lösningar för alla parter. Mina reflektioner egentligen över hela den här tillställningen och över den här konferensen är egentligen två saker. Dels så är det väldigt hårt fokus på hur impact assessments, alltså hur de ska bli, MKB ska bli bättre. Man ska väga in kumulativa effekter, man ska ta in klimatförändringarna på något vänster, man ska integrera samhället och hela kittet. Local community ska få ha sitt och säga och i hela, inte bara en separat, så som jag har förstått det, är att det här görs det inte som det som vi gör hemma, en separat rennäringsanalys, utan de är våra, eller urfolkens frågor är inne i alla delar i MKB-processen och petar. Och det vore ju någonting som skulle vara väldigt bra att få till på hemmaplan också. Men vi måste backa tillbaka i det läget att vi har rätt att säga ja eller nej till exploateringen först.